lova framførða sjónleikjum Úlvurin til 11 geitalombini. Eina fyrir var det geitamamma som åtte 11 geitalomb. Ein dag skulle hun få i skolen etter mæte. Jeg fer i utgåpen, anser etter Úlvurin, hvis jeg tykker lova honom inn, så eter han tykker vi hu og har, tykker kjenner Úlvurin, han ordentlig gråmalt og hever svarta lappar. Ja, mamma, og hvor skulle han se etter? Mamma, kanst du hava okkurs gott vi til okkum ta du kjemur heim? Ja, gåa. Ta vart ikkje lunge, så banka det dittnar. Lät i uppgåva på att mamma atkommen. Ni har också gott vid till tyckra. Tur som mamma åkra till att hålla och låsa och finna utan stål gjorde över. Ulvun får så till käppmannen att köpa krit som han skulle äta för att göra rötterna fina. Jag ska vara krit. Ja, tyvärr. Úlvurin får síðan aftur til húsið hjá geitalombinum. Men Úlvurin legði sin svarta lappa á vindarskammen og longna så at hetta kunde ikke være mamman. Tror ikke mamma og hun har ikke svarta lappa til det store jøte Úlvurin. Så dørra Úlvurin til bækaren. Jag vill till lappan spyrta inte på. Ja, så skundade han sig till milnaren att få sig mjöla lappan. Min mjöla lappan? Nej, det är bara efter. Hvis jag tror inte det som jag säger så är det det. Ja. Fyrir tredje fer skundade Úlvurin sig till huset hjá geitalombinum. Lät i uppgåva mamma att komma ni här vi okkurs gott vid till tegra. Och så går först lappan så kan vi söka det mamma klar. Det ju mamma okra. Ja, klävarna är kvitar och rötterna får in. Da långt så kvita lappan trodde det var mamman och var återkommen och låter dittnar upp. Jag är ledsen av bakgrunden. Pannelampen röjtiga kroppar i imsa ställning. Imsa ställning i husen, men Úlvurin fann till ett sommer och slukte till hjärnan. Men ta vänstra garnindarlampi i gångtjuvaren harmara uren och fann Úlvurin inte. Nu är det så dejliga mätt nu för att lägga mig och sova. Úlvurin sovnade och geitamamman kom hem ur skolan. 8 sjónu mötte henne. Åh nej, vad är hänt för med lomp? Alla är så till Úlvurin som är värre.
Kom fram, min lamp, kom fram. Mamma, jag sitter inne på homarumman. Och min minsta lamp, kvar att hinna lamporna. Úlvurin var här, han lumpade och han har ätit ökling i geitalombini. Kom lätt och kun färra ut och leta. Mamman och minsta lampe färra ut. Jag synte borstar från husen och så att Úlvurin det just norska. Det ser ut som att lever i buken och många är nöjarspötna och är luga än. Märta för hem 16002. Mamman lyfte buken upp av ullen, ett för Anna efter lopp och lamporna ut ur buken, spillgivande, öll var så glad. Skånde till grundfärra, lejt efter steinen och en Úlvurin vaknar. Hygg, här river det några stenar på mig. Skånde kunna gå emot. Lamporna fyllde stenar i viljan och mamma ser mig samman. Om så är vaknade Úlvurin, han får till brunnen. Nu är det så dejliga mättor. Nu är det så tistor. Nu får jag bort mig. Oj, min mäger är läge. Man skulle tro han var fotter och gråt, men så utan något geitalomb. Kom hon fram att brunnen bakte Úlvurin sig fram att dräkta. Steinarna tänkte han så ner att han dött i vattnet och drunknade igen. Hick, Úlvurin är dejer. Hetta var sövan om Úlvurin och geitalombini. Da I enden går allt gott. Tack för okkom, tack för att du kom hit just så lite.